Ja, hej och välkomna till Inet. Här står jag med en gamingskärm alltså. På riktigt, det här är en gamingskärm. Det är en så kallad Big Format Gaming Display, BFGD. Det är det här konceptet som Nvidia presenterade CES 2018. Och de som var först ut med att släppa en skärm med det här konceptet var HP. Och här har vi Omen X Imperium 65. Med andra ord så är det här alltså en 65-tums gamingskärm. Det är ingen TV utan det är faktiskt en skärm. Den har ingen tuner eller någonting utan det är helt enkelt en gamingskärm modell större. Och det som är själva grundkonceptet med BFGD, alltså Big Format Gaming Display, inte i alla fall att det då ska ta in högintensiv gaming och framförallt högupplös gaming in i vardagsrummet. Så här har vi alltså en 65-tums gamingpanel. Det är en AMVA-panel med 4K-upplösning, 120 Hz i uppdateringsfrekvens som också går överklockat till 144 Hz. Samt så har vi 4 millisekunders responstid. Självklart så har den också en G-Sync-modul i sig med tanke på att det här är ett Nvidia-projekt så det var lite konstigt annars. Men det som är extra imponerande är att det här är en G-Sync Ultimate-modell så den har alltså stöd för HDR-1000. Så med HDR-1000 så når den alltså 1000 nits i maximal ljusstyrka men den har också 750 som standard vilket är redan väldigt, väldigt högt. Så det fräcka här är alltså att du kommer kunna gamea med HDR igång utan att offra någonting så du har alltså fortfarande själva G-Sync eller adaptiva synkroniseringen igång samtidigt som du kör spel med HDR-material. Och för att få till den här HDR-effekten samtidigt som man kan ha hög refresh rate så har man delat upp skärmen i 384 olika zoner som styrs individuellt av det här G-Sync Ultimate chippet så det är väldigt avancerad elektronik som ligger bakom. Så alla de här 384 zonerna styrs då individuellt och uppdateras lika många gånger som du uppdaterar skärmen. Så säg om det är 144 Hz igång då så är det ganska många skiftningar i ljusstyrkan som kan göra så att du kan få den här väldigt effektiva HDR-effekten. Och det i kombination med att det här är en riktig gaming-display, alltså att den faktiskt uppdaterar så många gånger per sekund. Många TV har ju till exempel dubblering av frames och liknande eller andra sätt att försöka uppnå hög Hz. Men här är det alltså en riktig gamingskärm från scratch. För mig är det just att få de här hårda specifikationerna på rappheten. Det blir en helt annan grej än att spela på en TV tycker jag personligen. Särskilt då G-Sync så att man får de här silkeslena övergångarna och ingen tearing. Men spelen ska ju inte bara vara rappa, de ska ju se bra ut också. Och det är en väldigt trevlig panel, den här AMVA-panelen. 4K-upplösning som sagt, den har också quantum dot så att vi får väldigt bra färgrymd. Den här har 95% DCI P3 vilket är väldigt imponerande. Den har också stöd för HDR10 ifall du vill ha 10 bitars färgljud. Men den har inte stöd för Dolby Vision vilket är värt att nämna. En annan sak som är värd att nämna är att det här är DP1.4 på den här. Så om du ska köra 4K 144 Hz så är det 422 sampling som gäller, inte 444. Sedan kan det vara värt att poängtera också att på grund av att den är uppdelad bakgrundsbelysningen. Den blir mycket rappare och kan göra HDR1000 då. Men på helt solida färger så märks ändå strukturen lite. Men så fort man till exempel kollar på något eller spelar någonting så märks det inte. Men det är lite oförlåtande just om man sitter till exempel i en webbläsare eller någonting. För då kommer man att ana en viss struktur, särskilt ifrån vidare vinklar. Men sammantaget är det en fantastiskt trevlig panel. Väldigt, väldigt bra för mediekonsumtion men helt fantastiskt för gaming. Och generellt så har inte tv-apparater kommit i kapp när det gäller gaming-specifikationer än mot den här typen av gaming-skärmar. Ser du ut efter högkvalitativ 4K-gaming från soffan så är det den här typen av enhet du ska kika efter. Och på tal om att sitta i soffan så har ju också de här Big Format Game Displays inbyggda Nvidia Shield. Och känner du inte till Nvidia Shield sedan tidigare så är det deras smart-tv-lösning. Så här kommer du helt enkelt åt dina vanliga appar om du till exempel vill köra Netflix, YouTube eller liknande. Det finns även stöd för Plex. Så i och med att den här inte har en vanlig tv-tuner så behöver man då använda något separat. Och då har de byggt in en separat enhet helt enkelt så att den sitter inbyggd i tvn. Och så får du med den här lilla kontrollen. Och om du någon gång använt Nvidia Shield tidigare så vet du att det är en väldigt, väldigt trevlig enhet som har tillgång till det allra mesta. Och sedan så har ju den också inbyggd Google Assistant ifall du använder det så att du till exempel kan styra i smarta hem direkt ifrån kontrollen. Det vi har gått igenom hittills är ju det som är kopplat till själva konceptet, alltså BFGD. Väldigt höga krav då att det måste vara en väldigt högkvalitativ panel som framförallt då är rapp. Men partnertillverkarna kontrollerar ju sen själva designen och så vidare och kan lägga till lite extra funktioner. Så då är det väl dags att kika vad HP har lagt till här på sin Imperium-modell. Och vi kan väl börja med att kika på framsidan där vi dels ser att det är väldigt, väldigt tunna skärmkanter hela vägen runt om. Jag gillar verkligen att de har kört på en lite mer subtil design här, inte gjort en för
för gamer-aktig, i och med att många kommer ju vilja använda den här i sitt vardagsrum som sin primära monitor istället för en TV. Och den enda märkningen här på fronten utöver klistermärken man själv kan dra av är den här Omen-loggan centrerad här neder till. Sedan så ser vi ju att det är två rejäla stativ. De är både breda och framförallt robusta. De väger bly. De är i metall och är extremt stabila. Ska mycket till att välta skärmen med den här. Värt notera att det även finns en modell av den här som har en soundbar, vilken den här inte har. Då går det att sätta fötter på soundbaren kan man säga och koppla ihop med skärmen. Den ska inte vara lika stabil som de här är, så generellt rekommenderas att använda de här. Hoppar vi över på baksidan här så kan vi konstatera att det inte behövs något stativ om man inte så vill. Det finns en VESA 4x400 här ifall du skulle vilja väggfästa den. Om vi börjar från vänster så ser vi att vi har en USB-hub här, anslutning för det. Ner till vänster därifrån så har vi våra kontroller för själva menyn. Menyn går ju såklart också att köra ifrån din Nvidia Shield-kontroll, men om du till exempel kastar ut den ur fönstret eller något och sedan behöver styra skärmen så går det att göra härifrån. Och här på högersidan så ser vi då våra anslutningar. Värt notera här, vilket är väldigt fräckt, är att de har en rörelsesensor här uppe till höger. Så om du viftar här så kommer den lysa upp alla anslutningar och så är det mycket enklare då att hitta rätt. Väldigt, väldigt trevlig detalj, särskilt ifall man kör en väggmonterad, för då brukar de ju vara lite mer svåråtkomliga. Och lite svårt att undgå är den här LED:n som går här på övre delen av baksidan. Den här är RGB, går att ställa in lite hur man vill, framförallt så går den även att få att den ska spegla det som händer på skärmen. Den är väldigt ljusstark och är tänkt då att blänka lite mot väggen bakom skärmen så att man får lite extra inlevelse. Så en väldigt trevlig detalj att de har inkluderat det. Annars är det bara en väldigt trevlig HP Omen-lik design med det här mönstret. Och så har vi själva Omen-loggan här i mitten i högblank rött. Och då ska vi kunna lura en och annan till att tro att det här är en helt vanlig TV, men de anar inte att det är marknadens just nu fetaste gaming-skärm. Och det är väl så man får sammanfatta den. Det är en helt fantastiskt häftig skärm. Grymma specifikationer, trevlig design, ruskigt färggrann och ljusstark panel, så finns inte så mycket mer att önska, eller vad mer hade du velat önska ifrån en gamingskärm som du har i vardagsrummet. Kommer du på något mer som du gärna hade velat haft på en gamingskärm i vardagsrummet så får du gärna berätta det i kommentarsfältet, men annars får man väl ändå fastslå att det här är marknadens just nu häftigaste gamingskärm. Men nu är det dags att avrunda den här videon. Vill du köpa en sån här så hittar du den nere i beskrivningen. Glöm bara inte att slå sönder sparbörsan, för det är såklart en påkostad skärm. Det går inte att komma undan med de här specifikationerna. Men i alla fall en extremt rolig skärm och nu är det dags för mig att spela lite mer. Det här är HP Omen X Imperium 65 tum och antagligen vill du ha en så kan du läsa mer nedan. Jag är Johan Pinet och vi ses i nästa video där jag antagligen inte har en lika fet skärm som den här utan något helt annat roligt att kika på. Vi ses då!